tvätten eller någonting. Det är minusgrader. Det brurar som utan filt. Det är så kallt det var. Håkan. Du kommer inte i skalle. Nej, inte alla. Det finns ingen som är så kort och tjock som jag som jag kommer ihåg. Det viktigaste, husker det viktigaste. Ja, ja, ska vi... Vi bara ta skiftet, så kan vi ta möte efterpå. Vi hade vi sa väl kvart över, gjorde du inte det? Ja, kanske det är kvart. Hej, Jimmy. Okej. Good. You? Good, I'm good. English, Swedish? Not so good Swedish, but English is good. No. Nice to meet you. Han snakker ikke norsk. Hallo. Tack. Nej, jag tänkte skulle... visa precis, och skor och sånt där, så vi tänkte... Jag lånar dig lite. Så finns det där. Och sen har du en låda här. Yes, jag är en norrman. Jag har spelat fotboll förr. I Norge och i England. Och så har jag varit tränare nu sedan 2005. Och hatt lag i Norge i toppserien där, tre lag, och så har jag varit ute i Polen, varit i Ungern och varit på Kypros de sista fyra åren, så jag har rest lite och sett lite olika kulturer, och det är intressant. Det känns väldigt bra. AIK är en stor klubb med stora traditioner, långa traditioner och med många supportrar som följer klubben, och det är stor intresse, och det är alltid intressant. Och då är det lite extra press, men det är fint, för det hvis ikke någon har brytt seg om vad vi gör, så har det varit värre. Hallå. Okej. Okay. Hej. Där hörrat. Hallå. Okej. Okay. Okej. Okay. Sätt. One more time. Okej. Okay. Kommer det klart? Kajsa, you ready with me? Yes. Okej. Okay. Sorry. Okej. Okay. Det här mötet. Ja, vi har mötet. Vi mötet som mötet som mötet. I just want to say I am happy to be here. I have had many talks with Thomas, and it's not easy to change the coach during the season for the players. It's not easy for the club, for everybody. So I fully understand. I also understand that the position that the team, the club that we are in now is not normal. It's not what is for I. But for sure, I do believe that there is a big potential and it's a good possibility to make the steps and to get back closer to where I and where you want to be. When we do all this, for sure it's much more fun to win matches than to lose them. My job here, together with the staff, is to help you to be the best you can be as a team. That is our job, and then for sure we need to cooperate and we need to help each other to help you to be the best team you can be, to be the best players individually you can be. That is our job, and I really look forward to work with you. I think we can do well together, and for sure in the middle of the season we always have a game, big game on Saturday already, which will be a good test for everybody, but something that you should look forward to. You had a very good win now against Brøndby Bakkara. It's nice to start the break with the win, because it sets you up for the rest of the season, which was not, the first was not as good as you want to. You can, we can make it as good as we want to for the second half of the season. And then we can talk more about how we want to play. We can talk more about how we want to work together a little bit later. I am not a big guy for too many rules, but what I would like everyone to do is to try their best. And
That means for preparations, for training, for games, and to help each other. Because there is no player, no coach, no anybody in football who can be good on their own. Jag känner att det är en som vill pröva göra lag och spelarna bättre, att trivs och jobba på träningsfältet, trivs och jobba med spelare, trivs med den dagliga jobbingen med, och självklart det att ha ett lag och förbereda lag till kamp och konkurrera är den bästa delen av jobben, och har alltid varit en fotbollsman, så vanskligt att föreställa sig ett liv där man inte jobbar med fotboll. Ja, det är lite speciellt i och med att det är så pass kort tid till kamp, så att normalt sett så har man ett par månader att förbereda ting på och jobba in ting, och så att vi kommer till att inte förändra på så mycket. Vi kommer till att jobba in någon få ting, och det är begränsat vad man kan göra på väldigt kort tid, men det är en bra grupp med spelare. De vant 2-0 i sista kamp, och det var viktigt och det var bra. Så att vi måste pröva att bygga vidare på det och se fram emot hösten nu och resten av säsongen och se om vi kan prestera och också få bättre resultat än det vi har gjort på vår säsong. Vi har fyra grupper. Men hvis du ikke er god nok, så tar jeg det ut. Första intrycket är positivt. Det verkar som det är en bra gäng som jobbar samman och som vill, vad ska jag säga, det bästa. Naturligt att det har säkert varit frustration från i våres i förhåll till resultaten, men det ser i varje fall sån utifrån att gruppen har stått samman och att de är starka samman och att de liker att jobba samman och de prövar sitt bästa. Ja, nej, självklart man måste sätta sig lite in i för man bestämmer eller för man blir enig om att ta en jobb, och från det jag har sett så tror jag att det är ett bra potential och att det är möjligt att kunna förbättra både prestationer och resultat och se fram till att kunna jobba med den gruppen. Det är min AIKs ambition är att efterhvert bli en klubb som kan kämpa om titler. Det är lite långt undan nu i år, men nu blir det om att göra och förbättra oss, komma oss så högt upp på tabellen som överhuvudtaget möjligt, och så för nästa år vara tillbaka och kunna kämpa om ting på en normal AIK-måte. Men ambitionen är alltid att kunna gå för titler och vinna nu, men vi ser också att i år så blir det vanskligt, men vi kan bruka den tiden här till att bli bäst möjligt att jobba och komma oss högre på tabellen, för att vi är i en vansklig situation på tabellen nu.